Om vi börjar från, från gårdagen, då. hur har hur stämningen och känslan varit sen, sen förlusten? Nej, klart det är klart en besvikelse att förlora. Eh, och saker vi måste ta lärdom av, men eh, det är bättre att man tar lärdom av det nu så att eh, det inte händer när det är tävlingsmatch. Men eh, man ska inte glömma att vi har ett väldigt bra landslag. Det är, jag skulle ranka dem topp 10-15 i världen. Och eh, även kommer vi inte upp i vår högsta nivå så är vi ändå nära på... Alltså är vi ändå att vi förlorar matchen. Så nej. Eh, inte det bästa men eh, inte heller det sämsta. Du har ju hyllat eh, sammanhållning, stämning, laganda i det här gänget. Påverkas det av en, en förlust så här? Nej det tror jag inte. Alltså, det... Om, om, då är lagsammanhållningen inte det man trodde. Om, men, om en förlust kan ändra, ändra det. Utan det här är någonting som måste göra oss starkare. Utan man vinner fotbollsmatcher ibland, man förlorar fotbollsmatcher ibland. Och om om lagsammanhållningen ska förstöras för att du förlorar mot Chile, så då har det inte nog funnits någon lagsammanhållning. Så vi samlar ihop oss, vi pratar igenom det som vi tycker att vi måste göra bättre och, och uh, ta med oss det vi gjorde bra. Och sen uh, sen så får vi försöka utvecklas och bli ännu starkare tillsammans. Hur viktigt blir det att studsa tillbaka nu mot Rumänien? För ni har har också liksom ridit på den den här positiva känslan som har varit den där tiden. Ja, såklart. Det har varit otroligt skönt att komma tillbaka med ett bra resultat mot uh, Rumänien. Det är också en tuff match. Uh, nu spelar vi borta också. Uh, jag tror alla som ska spela då är jättesugna på att spela. Och, uh, ja, det ska bli en rolig match. Alltid kul att få representera sitt såklart. Hur sugen är du? Det är klart det blir kul såklart. Uh, man var otroligt sugen. När man såg alla fansen igår och det vet, man var på plats och såg alla spelade boll och sådär, man blir otroligt sugen. Så nu längtar man otroligt mycket och får hoppas att, det, får hoppas att det, det går bra. Det är inte så att du inte brukar sprida glädje, men man har ju hört dig konstant i en vecka nu. Eh, prata och skratta och, och liksom garva. Det märks att du är taggad? Nej, det är roligt att vara här som sagt. Jag, jag kommer överens med många av, av uh, spelarna här på ett bra sätt. Jag kommer överens med alla på Ja, jag kommer överens med alla, vi är så himla kul tillsammans. Och då, då blir det lätt mycket skratt och sådär. Det, det är kul att man kan komma hit och, och ha kul. Liksom. Men det är ändå speciellt att se, alltså du är också en vinnarskalle, men att se eh, när, man, när man sitter på bänken och ändå har den här entusiasmen som du har efter en match, efter en förlust, när du inte har fått spela. Det, att det, det, det märks ju att du har ett go i dig nu, att landslaget betyder mycket. Det är väl klart. Alltså, det är klart man väl alltid spela, men när man var en liten, liten grabb då drömde man ju om att få, få ens vara inne i samma omklädningsrum som malanslaget. Och nu sitter man här och, och i liksom, slutet av dagen så... Det är mer än en själv. Menar, det är, vi åker ner och spelar ett VM, inte bara för, för, för John eller för, för Viktor eller för Micke eller för Albin. Utan vi åker ner och spelar för Sverige. Menar, så det, är, det är så mycket större än oss själva. Så, och om man inte spelar då kan man bidra på annat sätt, för att hela truppen är viktig på sitt sätt. Och det är klart att alla vill spela och alla gör sitt bästa. Och, och, och det är bra att så många som möjligt gör det bra i sina klubblag och så vidare, för då, det är liksom, då är man de andra och flåsar i ryggen och det betyder att de höjer sig också. Men får man inte spela, då, då ska man vara bidra på, det, på de andra planen man kan bidra på genom att göra bra träningar, höja kvaliteten där och så vidare och, så vidare, och fortsätta bevisa att man vill, vill spela. Liksom. Är det någon som är spexigare i det här gänget än vad du är? Vad är spexigare? Jag vet inte det. Ja, gladare och sprider mer glädje liksom. Eller är det någon som, som gör samma grej för, för dig som du gör för dem? Nej, jag tycker det är många som gör det. Men alltså, Micke Lustig är väl snäppet gladare än vad jag är nästan faktiskt. Måste jag nästan säga. Men nej, det är många som är glada. Jag tycker de flesta, är, de flesta är faktiskt fantastiskt fina min, människor. Och jag trivs otroligt bra med alla här. Det, det är kul att vara här faktiskt. Berätta nu då, om, om tankarna som ledde fram till att, att just få mer speltid och, och bytet till Nej men Det är klart VM fanns i, fanns i baktankarna. Det, det är inget snack om det. Liksom. Det är Martin en dröm att spela ett VM. Det är klart. Och som sagt, man vill åka ner och försöka konkurrera. Man vill, inte, man vill komma dit i sitt bästa slag. Man vill komma dit när man är i sin bästa form. Och jag, känner en, jag känner en jävla skillnad på på hur jag var när jag inte spelade i Celta Vigo nu sista tiden och, och, och nu när jag spelar i Alavés. Jag kommer in mycket starkare och jag tycker jag har presterat mycket bättre på träning och man känner sig, ja, man känner sig snäppet vassare. Man känner sig, man känner sig bättre helt enkelt. Och det är det jag vill. Jag vill komma in, alltså komma förberedd och vara det bästa John jag kan vara liksom och, och vara där och försöka ja, gnaga de som spelar i ryggen och försöka ta en startplats. För alla vill ju spela såklart. För det är ändå ett skede i, i ditt liv liksom där det inte är helt självklart att bara slita upp och med familj och så vidare. Men det känns som att det, det var helt klart rätt? Nej, såklart. Alltså stort, stor eloge till min fru och till Nelly, mitt barn som, som flyttade i, i ett tufft läge och, så där och gjorde det för min skull. Men hon, min familj visste hur mycket det betyder för mig att spela och, och, och jag tackar dem alla dagar i veckan för det de gör. Det, det är inte lätt, det är inte lätt det de gör, våra våra tjejer här bakom kulisserna, det, de ska ha otroligt stor eloge för det. Och det är klart jag är alltså otroligt tacksam för som jag skulle kliva ut och spela ett VM. De minuterna jag gör, det, det är som att min familj är där ute på plan med mig. För det, utan dem så hade det inte gått. Liksom. Det, så vi är otroligt tacksamma för det. Och Den här VM-platsen nu då, alltså om, du, om du skulle jämföra dig med Marcus Berg Toivonen, det, det du skiljer dig men också styrkan i att du faktiskt kanske är lite lika? Jättesvårt att säga, vi är ju olika fotbollsspelare All, alla tre tycker jag. Men de gör det fantastiskt bra just nu och liksom det, det är otroligt kul att se. Och som sagt, jag försöker bara vara den bästa Jon jag kan vara så att jag kan ligga där och, och du vet, höja dem också så att de blir ännu bättre. Och för att då vet de att ah, Jon ser bra ut idag, då. då höjer man sig kanske ännu bättre. Och det, det, det är så fotboll funkar. Liksom. Sen, såklart jag vill spela men så länge de gör det bra och Sverige vinner då, då är jag nöjd. Och I den här matchen på tisdag nu då, eh, du kommer inte att lämna någonting utanför den, den gräsmattan till Janne och alla andra ska få se vad de får om de väljer? Nej, men det är ju så fotboll funkar. Liksom. Det handlar om att du försöker bevisa vad du kan göra när du är på plan. Det, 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 det är då du har chansen. Sen får man hoppas att det är, att det är din dag. Att du har på in och inte stolpe ut. Så det är ju så fotboll. Ibland har du, en, har du en jättematch. Ibland har du en platt match. och Vi får hoppas att jättematchen är på, på tisdag. När du tänker på det, pirrar det lite? Blir du, blir du sugen? Nej, det blir otroligt, otroligt kul. Det är, liksom nu, det är nu VM börjar. VM började första dagen vi kom hit i samlingen. Och det är nu förberedelserna börjar. Och, och alltså, det, det, det handlar inte bara om mig, utan att jag ska gå in där och liksom försöka komma närmare en start 11. självklart Jag vill spela så bra som möjligt för att ge mig själv en chans att vara med, med i truppen och spela i VM. Självklart, men det handlar också om laget, att vi ska gå dit och eh, förbereda oss på ett jävla bra sätt och se till att, se till att Sverige får med sig en vinst. Och, och det är bra för rankingpoäng, det är bra för lagkänslan, det är bra för allting, det är bra för gruppen, bra för förberedelser. Så det, det handlar inte bara om mig utan det handlar om laget.